Gör så där. Det är ett mönster. Hej! Välkommen till kanalen igen. Vilket vårväder. Det är någon minusgrad men solen värmer faktiskt så att nu är våren snart här. Och det är ju jätteskönt. Det har man ju längtat till. Ja, vad står jag med här då? Jo, Banggood har skickat mig en... Ja, vad är det för någonting? En Autosmart Kit från Popdeer. Det är alltså en pump. Nu läser man på engelska så ska man översätta hjärnan. Det funkar inte riktigt varenda gång. Men det är alltså en dammsugare och en högtryckstvätt. Allt i ett. Och en powerbank. Det är batteriet som driver allting. Styr var ju fel ord. Autosmart Kit. Ja, kom ju i en jävla fin kartong i alla fall. Men vi ska väl titta vad det är för någonting. I lådan. Här har vi ju en fin väska som allting ligger i här. Då kan vi börja med att titta på instruktionsboken. Den har jag ju faktiskt tittat lite grann i sen förut så att jag har ju sett att den är riktigt bra. Bättre än vad det brukar vara när man får... Det brukar vara någon stencil som de sa när jag gick i skolan. Men ett kopierat papper är väl kanske för oss, för de som är lite yngre. Ja, det fick faktiskt, det var bra betyg. Tummen upp på den. Här är själva högtryckstvätten. Eller, ja, högtryckstvätten, det är ju själva pistolen eller vad man ska säga vad det kallas för. Batteriet, powerbank. Den här har ju även en trådlös variant så att man kan lägga telefon eller någonting som man kan ladda trådlöst kan man lägga här uppe så laddas det. Det har jag faktiskt provat, det funkar. Det är bajonettkoppling här på batteriet så att det är bara att trycka på och köra. Munstycke med 6 olika strålar. Trycker man på där. Det ska vi testa då, tänkte jag. Vad får man med mer då? Jo, en dammsugare. Det är också bajonett bara. Allt i ett. Det är 2 lägen på den då. Kanske när man lägger fingret på som att den suger rätt så bra. Men vi ska väl testa den i bilen för det har ju blivit mycket grus och sånt i den. Och så har vi då pumpen. Den här som ska kunna pumpa alla 4 däcken faktiskt. Det är jag lite osäker på. Men vi ska väl kolla om den kan pumpa ett i alla fall. Jag tror inte man kör punktering på alla 4 på en och samma gång. Ska vi se, batteriet det är en 1500 mAh. Här. Och pumpen låter ju ganska styggt som alla andra de här gör. Men vi får ju med lite andra grejer också. Vattenslang för högtryckstvätten. Den är av samma... Jag testade en sån här förut. Och det här känns ungefär likadant. Det är likadan slang. Så att det är inte varmvatten som ska vara i den här. Utan det är något kallvatten. Ska vi se hur lång den är. Vi tar och mäter 1, 2, 3, 4, 5 meter är den. 5 meter slang som man kan stoppa ner
i sjön eller i en hink eller vad som. Sen hade vi ju för att pumpa däcken. Ja, det är inga konstigheter. Det är en liten slang där som man ska trycka på pumpen. Nej, men jag har ju faktiskt, förberett lite grann. Jag har ju vattenhink här. Så att, ja, jag tror att vi testar väl. Vi testar. Sätta i batteriet när det följer med. Så ska det väl sitta i pickadollen. Jättespännande. Är det någonting jag har glömt? Brukar ju vara så. I med vattnet där. Sätta på strömmen. Här är det bara att vänta tills vattnet kommer upp till pickadollen här. Oj! Det var ganska bra. Ja, det sprutar ju vatten i alla fall. Oj, nu fick vi väl på linsen där kanske. Det var dumt. Gör så där. Ja, men kanske inte så jävla dumt. Här är det vassaste strålen. Det är inte sådär så att man tappar den när man trycker på vattnet. Men ja, det är fan hyfsat. Tycker jag. Sen är det väl så här, när man har en sån här liten grej, då är det väl i absoluta nödfall. Jag tänker om man har en båt till exempel, eller som man vill spola av. Sen kan det vara bra om man fettar av grejerna innan. Den här pumpen. Jag är inte så sugen på att släppa ut någon löftetraktorn, men jag har en släpvagn där borta som står i solen. Den kan man testa på. Och den här är ju... Det är väl den här som är bra kanske. Och ha liggande i bilen. Så här ser den ut. Är det en liten display där och grejer. Ja, man ska ju naturligtvis slå på batteriströmmen. Och som jag har läst det till så ska man kunna pumpa alla 4 däcken på bilen med samma batteri. Det återstår väl att se. Tänker nog inte jag testa. Eftersom inte jag har någon bil här. Men vi kan testa det på släpvagn som står där borta. Så att vi riggar väl för det. Och så testar vi den. Nu har jag kört ett däck. Helt tomt var det. Och nu kör vi nästa. Får vi se hur lång tid det tar innan det kommer igång. Det är 2,5 bar på det här också. Men jag vet inte om det syns, men klockan är 11:20 nu. Där var han klar. Då tog det alltså 4 minuter. 4 minuter att pumpa ett däck till 2,5 bar. Ja, det här med dammsugaren. Vad tror ni om det här? Sådär. Ja, här är det ju... Jag vet inte om det är någonting att testa det här. Det är ju skit. Det är ju skit, som sagt var. Så att vi testar väl det på dammsugaren. Det är väl kanske inte det normala man suger upp, men
den ska ju kunna suga upp det här, om de här största bitarna kanske vi kan lägga bort. Då tar man ju batteriet då, från pumpen som fortfarande har, ja nu är den 3 till och med. Så att det är nog inte, det är nog ganska nära att man kan köra fyra stycken bildäck och pumpa. Vi kör på högsta, får vi se. Ja. Det där sög den ju upp utan problem. Här har vi lite allt möjligt. De här stora bitarna kan vi sortera ut. Men vi kan väl köra resten kanske. Vi ser vad den klarar av. Som sagt var, den har ju 2 steg den här. Så att 1, 2. Då kör vi lite grann. Det kanske var dumt att köra den där här. De stora bitarna går ju inte i. Jag tror faktiskt att det är fullt. Jag ska se. Nu har vi ju filter här. Oj, ja det var ju jättefullt. Som sagt, det får man kanske ta när den är så liten. Men det här är ju extrem mängd. De här största bitarna kan vi inte ta. Men vi provar väl lite till. Ja, det hörs att den blir full direkt. Den är stupfull. Så att vi... Oj. Det kanske inte är det bästa sättet att prova en dammsugare på, men ja, fan, han ska ju klara av det mesta. Nu har vi bara lite kvar. Vi provar det också då. Ja, den suger ju, det är helt klart. Som sagt var, den suger ju upp det den ska. Det är det jag ville att den skulle suga upp. Det kan man inte klaga på. Ja, men hur ska man betygsätta de här grejerna från Popdir? För det är så de heter. Köp på Banggood eller Runway. Det finns länk och naturligtvis finns det rabattkoder också i beskrivningen på filmen. Men vad tycker jag om den här då? Jag tycker den funkar bra, det gör den. Den gör ju det den ska. Eller vad den kan. Den kan ju inte... Man kan inte ha så höga krav på en batteridriven högtryckstvätt. Men står man off-grid och varken har el eller rinnande vatten så är det klart att den hjälper till att tvätta. Det gör den. Nu ska man ha en powerbank, då köper man naturligtvis en sån. Ska man ha en dammsugare så köper man ju naturligtvis en dammsugare. Och en högtryckstvätt, ja det vet ju svaret vad jag säger om det. Men ja, vill man ha den i bilen, i båten, i stugan så är det klart att den klarar ju av lite grann. Det gör den. Så att 4 av 5 får den utav mig. Det får den. Det om det.
nu ska vi köra lite annat framöver. Vi ska hälsa på Thomas som har byggt den här John Deere-varianten. Eller skördan utav en John Deere. Heter det väl? Ja, jag tror det. Och sen blir det lite annat smått och gott. Så att häng kvar på kanalen och prenumerera om du inte redan gör det. Och naturligtvis kommentera och få lite diskussion på nätet. Länk, rabattkod och allt du kan tänka dig finns i beskrivningen på videon. Så att jag tackar väl för mig för idag. Får ni ha en jättetrevlig vår. Nästa här då hälsar jag på Thomas. Så att den filmen kommer väl ut 8 april tror jag. Jag tror vi kör den då. Så att härligt. Nu ska jag mysa lite grann i solen. Jag hoppas att ni också gör det. Glöm inte att prenumerera.